till konferensens sista presentation. En av många sista presentationer eftersom det finns flera parallella. Men nu är ni min gisslan i 30 minuter, så det här blir definitivt er sista presentation. Vi ska prata om React och Vue. Vi ska jämföra de två mest populära webbramverken. Jag tänkte att vi börjar från bakhållet, så att säga. React kan man säga har en mer funktionell stil. Vue har en mer klassisk webbramverksstil, vad det nu är. Bygger på JavaScript. Båda två. Den ena, React, använder JSX, JavaScript XML. Det andra använder mer klassisk templating. Det ena skulle man kunna säga är lite svårare att lära sig. Det andra skulle man kunna argumentera för är lättare att lära sig vid första anblick. Det ena har lite mindre åsikter om hur du ska implementera någonting. Och det andra har lite mer åsikter om hur du ska implementera någonting. Det ena tror mer på att man ska ha immuterbar data som du inte ska mutera hur som helst. Och det andra tänker att du får göra det. Det är okej. Det ena använder strikt envägs data binding. Den andra har ett lättillgängligt V-model för tvåvägs data binding. Det ena används mer. Det andra används mindre. Det ena maintainas av Facebook. Det andra gör det inte. Idag så ska jag kort gå igenom vad den här presentationen går ut på. Sen så ska jag ge en kort bakgrund på webbramverk, React, Vue. Sen så vill jag gå igenom först likheterna mellan dem innan vi går in på några olikheter som jag har identifierat som viktiga. Innan vi sammanfattar det igen eftersom ni då har glömt bort allt jag precis sa. De två mest populära webbramverken säger vem då? Det säger 88 883 utvecklare från 179 länder i en undersökning som gjordes förra året på Stack Overflow. Sen så kan man undra vad metodologin är. Det är, hej, har du använt det här förut? Om du har det, skulle du vilja använda det igen? Ja, bra, då älskar du det. Så det är liksom vad den här säger. Den säger, om du har använt React förut och vill använda det igen, då har ni pussats och är kära. Och detsamma om Vue och detsamma om massa annat här. Det är lite litet fel längst bak, men det är inte bara webbramverk här. Det är också bibliotek på det här. Så att det är egentligen en trevlig statistik för mig att utgå ifrån. Det här är högst personliga åsikter som jag pratar om idag. Använder på egen risk. Det här är ett hype-tåg. Jag brukar prata om att frontend-utveckling är hype-drivet. Inte bara jag som säger. Och jag tycker det finns fördelar och nackdelar med det. Men definitivt att det finns ett hype-tåg och att det drivs mycket av att, vad händer nu? Vad är det som är kul idag? Vad har vi för nya breaking changes som vi ska smacka in i produktion? Angular kanske inte längst fram längre i tåget utan snarare ganska långt bak. Längst fram, vi hade ju ett tåg tidigare idag om svält. Men i mitten tycker jag att React och Vue myser lite. Det har funnits ett tag men det händer fortfarande mycket. Det känns fortfarande spännande. Kort om webbramverk. Om vi tar en liten repetition. Standardiserat sätt för oss att bygga, deploya någonting. Det hjälper oss att göra de här tråkiga sakerna, abstrahera bort det som måste göras men som kanske inte löser problemet i sig. Man pratar om server-side, man pratar om klientsidan. Vi kommer såklart fokusera på client-side idag. Nästan alltid JavaScript-baserat förutom Blazor. React. 2013 blev det publikt. Facebook, det är open source, det är MIT-licens, så det är fritt att använda i sina projekt. Det vet ni, för det är många som använder det redan. De kallar sig faktiskt inte ett ramverk, React. Det kallas ett bibliotek. Och det är för att man faktiskt vill poängtera att man fokuserar på en kärna av bra funktionalitet. Men att man egentligen vill lämna det ganska öppet för hur du ska implementera resten. Om det nu handlar om den större state-hanteringen, eller routing, eller något annat. Det har sina rötter i funktionell programmering och använder sig av JSX, JavaScript, XML. För er som inte har sett det innan så tänker POP ser lite ut så som en blandning av två språk. Vue kom till världen 2014. Skapades av en ex-Google-medarbetare som heter Ivan Yu. Han är fortfarande med och driver det här. Det är ett progressivt ramverk kallar det sig. Och med progressivt menar de att även om det är ett ramverk som ger dig mycket gratis implementation så ska du kunna skala
själv vilka delar du vill använda från början. Men den ger dig lite mer, en större verktygslåda att använda direkt. Inspirerat av Angular, han sa i en intervju: vad händer ifall jag tar det bästa av Angular och gör något eget? Vue kom till. Templates används oftast istället för JSX. Det ser lite mer ut som HTML. Det ser inte ut som det POP-liknande JSX. Det är enklare att känna igen ifall man kommer från den bakgrunden. Och så finns det något som kallas single file components som ett vanligt mönster när det gäller Vue. Du sparar eller du skapar funktionaliteten i samma fil. Du har vyn, du har skripten som styr logiken och så har du även stylesen om du vill i samma fil. Det är väldigt vanligt att jobba så i Vue istället för att dela upp det i olika filer. Om vi ska jämföra dem lite så kan vi säga att de först är lika på många sätt. Komponentbaserat. Ni känner ju ofta till, antar jag, vad komponentbaserat betyder, men man delar upp det i olika komponenter som man vill kunna återanvända och som kan innehålla varandra och så vidare. Inte bara React och Vue som har såklart. Sen så handlar det också om hur de renderar. Det är ganska likt. Det handlar om att reagera på vad som händer med din data. Och om din data har ändrats på något sätt, då vill man att vyn ska, utan att du behöver säga det särskilt explicit, kunna göra resten. Sen så är de olika implicita i hur mycket du måste göra för att få den här renderingen att fungera som det ska. Båda använder något som kallas virtuell DOM för att kunna göra den här diffen mellan ditt gamla objekt och ditt nya objekt som renderas ut i DOM-trädet. Så för att kunna göra, ja, vad har hänt nu? Vad är det faktiskt för skillnad som har skett? Då använder de något som kallas virtual DOM. Och det är för att man ska kunna bara byta ut det viktiga medan det andra fortsätter finnas kvar på sidan. Så att du inte renderar om hela sidan. Det är så det upplevs snabbt. Båda har life cycle methods och hooks som det kallas. Som du kan haka in i under en komponents livscykel för att göra saker. När den håller på att skapas, innan den håller på att tas bort från domträdet. Då kan du haka in och skriva egen logik för att saker ska hända då vid det eventet. Det finns mycket modernt socker, tycker jag, för utvecklare när man jobbar med det här. Det finns command line interfaces för båda som hjälper dig att bootstrappa väldigt snabbt. Du kan skapa en applikation väldigt, väldigt snabbt. Och den skapar liksom all den här Babel, Webpack, annan troligen åt dig. Så du slipper skriva allt det där manuellt. Det använder någonting som kallas hot reloading. Vet alla här inne vad hot reloading är? Hot reloading går ut på att medan du utvecklar och så trycker du spara, bing, så syns det direkt på skärmen din nya ändring. Du behöver inte kompilera om och automatiskt trycka det. Den räknar ut en diff även där från din förra sparade för att visa upp det nya. Det finns också Google Chrome Developer Tools tillgängligt, officiellt. Bra för debugging. Och så finns det också TypeScript support från början med båda. Ska vi börja prata om hur de skiljer sig åt? Då är det bra att använda en graf. Det blåa, det är React. Det andra, det är Vue och Angular. De befinner sig där nere någonstans vid miljoner strecket med nedladdningar per månad. Medan React befinner sig någonstans nu 6 miljoner nedladdningar per månad. Intressant också att se att det inte är så många som vill utveckla på nyår. Däremot, lite intressant, React är ju större, men Vue har fler stjärnor på GitHub. Det intressanta med stjärnor på GitHub är att det är stjärnor på GitHub. Det säger inte så mycket egentligen. Men det gav ganska mycket press och gjorde att Vue blev mer populärt. Varför? Vet faktiskt inte. React. Nu är det så att vi alla jobbar för ett företag som heter Knowit. Jag är inte här för att säga att ni ska söka andra jobb. Jag har gjort den här sökningen på LinkedIn helt enkelt för att säga vad som verkar populärt där ute i vildmarken. För troligtvis, om en teknik efterfrågas bland jobb så borde det också vara så att vi borde stöta på det oftare när vi går ut på uppdrag. Säg att vi ska gå in och fixa någonting snabbt. Troligtvis så är det en React-applikation snarare än en Vue-applikation. I alla fall en storleksordning 5 gånger större chans. Eller så är det inget av dem. Så kan det vara. React ställer man många fler frågor om än på Vue. På Stack Overflow, ifall någon någonsin använt den sajten. Det kan säga någonting om någonting. Vissa menar att ja, det betyder att React är sämre för man måste ställa fler frågor. Jag tror det mer handlar om helt enkelt intresse. Min erfarenhet är ändå att man kan få mycket svar när man söker på Vue. Det är bara just när man börjar komma in på edge cases där det är lite svårare kanske att få svar. Då är det lite större chans att det är någon som har ställt frågan om React. Medan Vue kanske faktiskt är lite själv ute med din fråga. Inlärningskurva.
JSX, så här ser det ut. Om ni inte har sett det innan så har ni sett det nu. Det är alltså en blandning, kan man säga, av JavaScript och HTML. Mer eller mindre. Det vi gör här, mer eller mindre, är att rendera ut en lista som innehåller skämt. Och så finns det en knapp där nere för att kunna gå vidare till next. Det som är intressant med JSX, som inte alla stött på innan React, är då att du kan använda native JavaScript-funktionalitet för att rendera ut dina element. Till exempel med map-metoden på en array för att få ut varje element och sen rendera ut elementet. Och du använder också lite tricks som short-circuiting i conditionals på rad 3 med showheading och sen elementet. Och det innebär då är att om showheading är true, då kommer vi också evaluera högersidan och rendera ut det. Är den däremot false, då renderar vi inte ut högersidan. Det är inte så intuitivt för alla första gången man ser det, men så ser det ut. En annan vanlig grej i React som inte är lika vanlig i Vue, det är CSS i JavaScript. Du mappar upp CSS i ett objekt, skickar ut det som en komponent, kan du återanvända det. I alla fall om du använder ramverket Style Components, som är väldigt populärt när du jobbar med React. Så det är inte liksom bara vanlig CSS eller SAS. Ni ser längst ner i den här så tar man in properties utifrån, tittar på den och så renderar man ut extra CSS beroende på om någonting är sant eller falskt. Och det är inte så konstigt, för att Reacts core team har sagt själva att de värdesätter komplexitet över den enkla vägen ut. Det har de explicit sagt. De har sagt att det är bättre att någonting är svårt från början, men att det blir rätt från början, än att du får massa genvägar som gör att du snabbt kommer igång. Men när du stöter på ett svårt problem så kanske du inte har verktygen för att lösa dem, för du har använt en genväg. Det är deras princip. Därför så skulle man ju kunna säga att det är svårare att lära sig en Vue. Däremot har de inte lika mycket åsikter. Det må vara komplext eftersom du måste göra många val själv och du måste liksom se till att sköta vissa grejer själv. Men du känner kanske att du har en större frihet kontra Vue. I Vue så använder man ofta något som kallas templating. Du kan använda JSX som vi såg nyligen, men vanligast är att använda templating. Här renderar vi också ut en lista. Och här är istället på rad 4 som den stora listmagin sker. Då finns det något som heter direktiv i Vue. Det här kallas V4-direktivet. Den kommer rendera ut list items från den här listan helt enkelt. Vissa tycker det här är lättare. Vissa tycker att det här är, nu måste jag lära mig fler direktiv. Var det React? Man kan därför säga att det är lättare att lära sig en React. Men att det då också kommer med de här stödhjulen, att de har större åsikter om hur du implementerar någonting. Här kan vara lite smått fel längst bak, kanske inte. Vi kan läsa det. Det är skaparen av Vue som svarar på en fråga på GitHub. Det är open source det här. Och frågar, varför har vi inte samma frihet med den här funktionaliteten som vi har i React? Och summa summarum, det han svarar är, think of it as React already implemented for you. Eller i alla fall den funktionaliteten. Och frågan var ju så här, varför får inte jag liksom styra det här enklare själv? Varför måste jag göra en massa fulhack för att styra det här? Men Vue har åsikten istället att vi gör det åt dig. Chilla. Du kan göra annat. Sen också, React maintainar inte några officiella bibliotek utanför liksom det här biblioteket. Vi ger er React och sen så får ekosystemet och alla andra utvecklare göra det. Resten. Sen, ni som har jobbat med React känner säkert till att det finns något som kallas Redux. Det finns React Router för routing. Det här blir nästan som en del av React, för att så fort du försöker läsa på hur bygger jag en större React-applikation, men då kommer de största tredjepartsgrejerna rekommenderas med det. Och då börjar det bli lite ramverksaktigt om man liksom sätter ihop det. Lite andra grejer också som är populära här, bland Style Components som jag nämnde. Vue däremot tar hand om lite grejer som de tycker, men det här kommer de flesta behöva, så som routing och state management. Då har de Vue router för routing, de har Vue X för state management. De kommer också med lite basic animationer och så vidare. Det får man inte med React. Något kort om performance. Det här kommer från Vues officiella sida, så att det kanske man inte tycker objektivt. Men vad jag kan läsa så tycker jag att det stämmer överens med konsensus. Det man kan sammanfatta det som står här helt enkelt är att performance
är inte det som avgör mellan React och Vue. Har du redan valt att dra in ett sånt här sorts ramverk, ja, men då är det inte det här det faller på. Performance kommer du kunna optimera på andra ställen, men inte i valet mellan React och Vue. Inte i första hand. Nu ska vi prata lite mer tekniskt om hur data muteras. I React så har de en core philosophy, som de kallar det. Att state, datan du har, inte ska kunna gå och mutera direkt. Om du försöker göra det så kommer det bli problematiskt för dig. I det här exemplet så försöker man lägga till en sak i en lista. Högst upp så gör man det på korrekt sätt. Och man använder en funktion som heter setState som kommer från React. Och det är helt enkelt att om du har items i ditt state så ska du kalla på setState för att uppdatera items. Du ska däremot inte, som där är fel, bara hämta ut items från ditt state, pusha någonting nytt och tro att det kommer slå igenom. Och det händer massa grejer under huvudet med React, men i grund och botten så är det helt enkelt att React kommer inte reagera om du inte gör ändringen så som de vill. Och det handlar helt enkelt om att man vill ha mer förutsägbar omrendering av sidan. För det vi kommer se när vi kommer till Vue, som försöker göra saker lite mer automatiskt, då kan man stöta på lite mer hinder när man gör saker automatiskt. Automatiskt är ofta skönt, men det kan också bli fel. I React, när du explicit kallar på en funktion för att uppdatera ditt state, då vet React, ah, något har hänt. Då ska jag göra en diff. Kolla, är det någonting som behöver göras i min vy? I Vue så får du mutera datan som du har i ditt state. De kallar inte det state, de kallar det data. Data state i det här fallet betyder ungefär samma sak. Du får mutera det. Du får göra det eftersom de lägger på watchers på dina dataobjekt. Implicit i Vue. Så de liksom slänger på lite observables som gör att om någonting sker så kommer den här watchern se att den här datan blev accessad och ändrad på något sätt. Då ser vi till att göra en diff och försöker rendera om. Problemet med implicita observers som läggs på automatiskt, det är att de failar ibland och det är inte så intuitivt att de gör det. Det står på Vues dokumentation att akta er för det här. Men ändå likväl förbannat när man sitter där så hamnar man i det här träsket. Det här är ett av de största problemen när man jobbar med Vue, om man jobbar på det här sättet. Och det är att i en array eller ett objekt där du har properties i properties, du har ett djupt nästlat, det är djupt struktur, då kommer inte watchers automatiskt märka att det har skett en förändring djupt ner i strukturen. Så då kommer Vue tro att det fortfarande inte har hänt någonting, fast det har hänt någonting. Och då får du en diff mellan din data och vad som syns. Och då har vi problem. Det blir kort, det blir buggkort. Det kommer från krav direkt. Vad händer? Var är mina saker? Det har hänt för någon månad sedan bara. Och då måste man bara påminna sig om att när man jobbar med Vue, vad är reaktivt, vad är inte reaktivt? Enkla grejer som strängar, nummer, absolut. Det är bara att ändra dem. Men om du jobbar med djupare strukturer, då kommer du behöva jobba med watching istället, som det kallas. Och det är i Vue att du själv sätter en watch på exakt den djupa propertyn du är intresserad av. Och så får du då sköta vad som händer. Men då blir det liksom lite omvänt att aha, men det skulle vara enkelt. Och så blev det svårare. Sen ska vi prata lite om hur man binder data i React versus Vue. Vilka här har jobbat med Angular? I Angular så jobbar man mycket med tvåvägs data binding, eller har gjort det i alla fall. Och det kan ofta kännas skönt, för att det innebär då är att både datan du har i din logik, i ditt state, och datan som du har ute i din vy, de är kopplade hårt till varann, så ändrar du på ett ställe, då ändras det på det andra stället. En ändring slår igenom. Men i React så pratar man om att det blir svårt i en större applikation ibland att följa var sker förändringarna, varifrån kommer det. Om man vet att det kommer från ett håll, ja, då vet vi vad vi ska börja leta i alla fall. Och vill du då att någonting ska ändras tillbaka från din vy tillbaks till där du har ditt state, ja, då får du antingen kalla på exempel setState, eller så får du emitta ett event eller liknande. Så därför jobbar man mycket med change handlers. Här har vi ett exempel i React på ett inputfält med text. Du ska skriva in ditt användarnamn. Och i React så behöver du, om du använder hooks, som är det senaste i React, som har blivit väldigt populärt,
Då behöver du först och främst använda state. Det gör vi på rad 2. Där vi säger att vi har ett state som innehåller username. Och så har vi en funktion för att ändra username. Det är det här setState. Och sen så deklarerar vi en change handler för att kunna använda i våran vy nere på slutet av den här på input. Så registrerar vi då att vi har en som heter handle change. Och om du kör någon input i det här, då ska vi reagera på det och sätta statet med username. Det känns inte så verbos när det är så här enkelt, men du behöver ändå göra det själv om du inte använder någon tredjeparts funktionalitet för det. Men i Vue så har man tänkt att det här är ganska vanligt, att du vill liksom ha någonting som hela tiden uppdaterar state när du ändrar i vyn. Så de levererar ändå något som heter vModel. Och vModel då är en tvåvägs databindning. Och det är egentligen syntaktiskt socker eller puder för att egentligen göra det som vi precis såg ungefär. Nämligen registrera en handler och koppla det mot state i value. Men så kan det se ut i Vue då när man använder vModel. VModel sker här på tredje raden. Input type text, VModel username. Och sen så har vi, då heter det inte state, det heter data. Men i data så har vi username. Så vi initialiserar som tom. Och sen så fort jag börjar skriva i mitt inputfält, då finns bindningen där. Det här säljer ofta in många på Vue som tycker att, amen, särskilt om man känner att man inte vill ge sig in på det här och göra saker själv med React. Då är det här en av liksom många så här sales pitches. Att, amen, kolla, vi har ändå kvar VModel. Men ett problem med det här är att om man börjar använda VModel för mycket, särskilt en komponent istället för att bara binda det. För det här binder rakt mot ett inputfält och det är ganska dumt. Det är ganska simpel logik. Ett inputfält har man jobbat med förut. Men om du har en komponent med komplex logik som innehåller en komponent som innehåller en komponent och så binder du med VModel hela vägen ner och så gör en ändring längst ner och så undrar du varför på en helt annan sida att någonting har ändrats fast du inte ville ändra det. Och då är du tillbaka i ett träsk som React försöker undvika genom att säga, men gör inte tvåvägsdatabindning implicit, då får du göra det explicit. Vi har de här bredvid varandra. Username, set username har vi här. Där borta kör vi istället VModel. Och så kör vi statet där. Har vi några frågor så här långt? Ja. Ser du positivt med mutable data i Vue versus mutable React? Så frågan var, finns det någon fördel med att ha mutable data som Vue har? Ja, jag tror att det kan vara skönt ibland att man behöver skriva mindre kod för att kunna göra en ändring. Att bara använda kunskap som man redan hade. Nämligen att men om jag har en array, då kör jag .push, då har jag ändrat någonting. Jag kan förstå att det lockar. Men det måste vara för mindre snarare. Vue har ju själva UX. Absolut. Verkligen. Sen så är det inte alltid så att man använder, för nu sa jag att det finns Vuex, det stämmer. Vuex implementeras väldigt ofta i Vue, men man brukar ofta ändå parallellt med det ha något lokalt state, särskilt om det är en komponent som är ganska isolerad, som bara ska hantera sitt eget interna state. Och då kanske det är skönt att bara köra liksom en snabb push eller någonting. Du behöver inte kalla på en funktion. Var det en fråga där borta också? Ja. Om jag har en åsikt. Så frågan är, har jag en åsikt om React eller Vue? Ja, det här är ju grejen med att ha en clickbait-rubrik. Det är att du också måste på något sätt ro fisken i land. Vi gör så här, vi går till summeringen igen som ni har glömt bort, men som jag har kommit ihåg. React, och så hoppas jag kunna svara på din fråga med det. React har en mer funktionell stil. Vue har det inte. Det är mer en klassisk webb-framework-stil när man kodar. React använder JSX som ni har sett nu. Vue använder templating oftast. React kan vara svårare att lära sig, tycker vissa. Vue tycker andra att det inte är lika svårt. React har lite mindre åsikter i vissa fall om hur du ska implementera någonting. Vue ger dig mer stödhjul. React är muterbar data, gärna. Vue muterar på. React pratar om envägsdatabindning som det enda sättet att jobba med databindning. Vue ger dig VModel för tvåvägsdatabindning.
Det ena används mer, det andra används mindre just nu. Ni såg nedladdningskurvan. Det ena backas av Facebook. De får betalt av Facebook att jobba heltid med open source-projekt. För det är så bra PR för Facebook. Men liksom, de är anställda på heltid av Facebook. Det andra får du donera till om du vill, om du tycker att Vue behöver stöd. För de jobbar med det på sin fritid. Så vad tycker jag? Jag tycker att om man känner att man är i ett fall där man kanske behöver omborda folk som inte har jobbat med senaste webbramverken förut, inte liksom har jobbat med varken React eller Vue förut, inte har så mycket funktionell programmering eller sug efter funktionell programmering, att lära sig hooks som är det nya React. Det kan vara så att Vue är en lägre tröskel om du ska göra en mindre applikation, du vill leverera snabbt värde till kunden och inte hålla på att träna folk i så här skriver du React korrekt. För dåligt skriven React, i min personliga åsikt, blir nästan värre än dåligt skriven Vue. Eftersom du har en sån frihet. I Vue har du ändå de här stödhjulen som gör att du som utvecklare i team kan förstå, ja, men jag förstår typ vad du försökte göra. Det blev inte rätt, men jag ser vart du är på väg. I React kan man tappa bort sig själv, för det är funktioner. I funktioner, som kallar på funktioner, i grund och botten. Däremot så tror jag att det kan vara värt att investera i att lära sitt team React om man känner sig sugen på att jobba det långsiktigt. Det finns mer jobb. Jag tror det finns en större efterfrågan. Jag ser inga indikationer på att Vue kommer gå om. Jag tror att det är två bra alternativ. Ja. Om man ska titta tillbaka på koden, det är många utvecklare som kommer att gå i större projekt. Ja. Tror du att någon av dem blir över tid enklare att förvalta och underhålla jämfört med andra? Mm. Det är en bra fråga. Så frågan var, är det lättare att förvalta något av de här sett över tid? Säg att det går 3 år med ett projekt i React och 3 år ett projekt med Vue. Vilket kanske är enklast att underhålla. Det beror såklart på hur teamet har jobbat. Det beror på ifall man har kodstandard. Det beror på vilka bibliotek man har haft. Men om man frågar mig, kanske att det är en större chans att det är enklare att gå in i ett Vue-projekt om några år och fortfarande förstå vad som händer. För att jag var borta från React i några månader. Alltså månader var jag borta från React medan jag gick in på heltid i mitt nya uppdrag, fokuserade på att lära mig Vue. Och sen just det, jag vill hålla en föredrag om React. Nu ska jag lära mig React igen, det har kommit hooks, okej. Okay. Och fick jag lära mig att hälften av det jag kunde, det var inte vattenvärt längre för att man har gått vidare. Nu ska vi göra det på ett nytt sätt. Ja. Man fick komma ihåg att de alltid har backward compatibility. Säger de. Så de kommer ju längre fram. Ja. React säger att många av det, mycket av det de har sen tidigare kommer de att fortsätta stödja. Och det är sant, de lovar att de ska stödja funktionalitet som har funnits. Däremot, eftersom communityt, och nu kommer jag prata om hype-tåget som rör sig vidare. Om hela communityt vill ta sig mot ett nytt sätt att skriva saker på, så finns det en chans att ett React-projekt över tid kan bli svårare att blicka tillbaka in, för att hela communityt har rört sig vidare mot ett nytt sätt att jobba på. Däremot stämmer det att ett React-projekt ska inte breaka om de inte explicit säger att nu slutar vi stötta det gamla sättet. Men jag tycker att React verkar röra sig snabbare hela tiden. Vi vill göra nya grejer. Och det är spännande, men det kommer kanske en kostnad på det. Och med det sagt så har jag faktiskt inte mer tid. Så är ni mer nyfikna så får ni prata med mig mer. Det finns en hel timme kvar innan konferensen är slut. Där ni kan grabba tag i mig. Men tack för att ni har lyssnat.